Det här är Vakna med The Voice. Live i kanal 5 och på radion. Vi ska prata lite Alla hjärtans dagminnen. Ja. Vad har ni för minnen? Gud, jag har liksom aldrig riktigt... aldrig firat. Jag har aldrig. Du måste representera en pojkvän. Nej, men jag har aldrig lyckats. Vi pratade om det förut. Jag har aldrig lyckats pricka in riktigt. Så att jag har varit ensam med en chokladask på mitt rum och gråtit. Nej. Kollat på Notting Hill. Oh, nej. Gud, vad det lät sorgligt. Det var ett skämt. Någon som har ett lyckligare minne än Melanie. Du måste spara tid. Vad är det jag? Okay. Ja. Bästa Alla hjärtans dag minnet. Får jag säga så här klyschigt att jag firar kärleken varje dag. Oh! Så att, Jojo. Nej, men det är faktiskt lite dåligt. Jag får vara bättre i år, känner jag. Idag, fast vi är två olika städer, jag och min pojkvän idag, så jag vet inte hur jag ska... Men fråga, är det killen som ska göra grejerna på Alla hjärtans dag? Eller får tjejen vara lite... Nej, jag tycker absolut man ska göra något tillsammans. Ja. Jag tycker inte det är så roligt att köpa grejer. Utan man ska... Må ge och ta, va? Men det kan vara lite jobbigt exakt. Under press, känner jag, det här att nu är det Alla hjärtans dag, nu måste man prestera. Alltså det kan vara lite jobbigt, men... Så därför ska man fira kärleken varje dag. Jo, men det gör jag ju. Men jag tänker, jag köper ju inte raffset varje dag. Varje gör du inte det? Inte varje. Det gör du ju inte ens på Alla hjärtans dag, jävla ljugfäller. Nej, men jag ska köpa ett Big Mac & Company plus meny. Hallå, ta det lugnt. Vi måste hinna prata lite Mello med er också. Berätta nu lite om ert fantastiska bidrag Just a Little Bit på lördag. Vi kan säga att det är en pop-explosion. Vi har byggt upp ett nummer som, ja, jag tror att folk kommer tycka det blir roligt. Det är mycket, det händer mycket. Och låten, vi har beskrivit den som en glad slap in the face. Så jag tror att man kommer bli glad av den. Är det fler än er på scenen? Nej. Det är ni tre. Det är bara vi. Och det får vi bittert ångra, tänkte jag säga. Nej, men... för ni får dansa och göra allt. Ja, vi gör allt. Och vi dansar kanske 10 gånger mer än förra året. Och då tyckte jag att vi dansar mycket. Det är andra gången ni är med då, kort och gott. Vad har ni lärt er från förra året som ni kan ha nytta av i år? Jag tycker att det är mycket bara den här grejen att veta att det är ingen fara. Det kommer lösa sig. Mm. Och typ allt som händer runt omkring. För det var mycket sån lite oro kanske, utan att man kanske egentligen satte ord i det, men som bara låg där och bara, hur kommer det funka? Hur kommer det vara? Kommer folk försöka förlöjliga en hela tiden? Eller, bara vad det är för style massa på hela grejen. Så här, det kan hända. Man bara vill veta hur det funkar. Och det är bara den grejen. Jag känner mig otroligt mycket lugnare nu än vad man gjorde förra året. Vad är det värsta som kan hända då? Att man ramlar av våran tron kanske. Att vi ska ramla. Nej. Är det upplagt för att ni ska ramla? Ja, det är det. Ingången till själva numret är att man går på en catwalk. Just och det. Vi har fått en 15 cm klackar. Ja. Ja, det har vi. Fan, det här är båda gott alltså. Någon vill att vi ska ramla. Det här är Vakna med The Voice. Live i kanal 5 och på radion.